Anders! Det är omöjligt att komma på här. Oj. Thank you.
helvete. Det ska vara så jävla svårt.
en backe.
jävla fint. De bits lite grann de här backarna, va? Thank you.
kanske. Tack. Vi har massor här så att det ska bli rättvist, men det verkar vara redan sönderryckt på spurten, men någon ger sig inte. Någon hänger i hela vägen in. Hela vägen in. Ja. Där, ja. Ett och två i mål. Wengelin och Olsson. Wengelin först över mållinjen. Olsson två. Glada miner på Wengelin, det såg vi. Och trea, Emil Lindgren. Tre över mållinjen. Och
4 över mållinjen är då Axel Lind.